Hei, velkommen back til Lush.fo. I dag så er det ikke slime. Og jeg har kjøpt lime ur søstrene grene, maling ur søstrene grene, linsevæske, urskilling, natron og barberskum. Så det er mega spennende om dette fra Rika. Jeg får bare skru alt dette av. Ok, så jeg får bare begynne å krette i mine skal. Det är faktiskt nog snyggt. Låt detta renna ner. Så sätter vi här. Håll jag för att lösa det av natron på en ved. Så ska jag hålla till skoj. Okej. Det är nog så clear. Jag kan sikta. Så får jag köra hette och jag hällde bara lite, men det är så flott. Det är en ljusare det gör. Är du klar? Jag vet inte hur snyggt man ska köra det. Kanske inte allt för snyggt. Det är allt krambar. Det är ljusare. Åh, det är flott. Wow. Åh, det är flott. Så det är det. Åh, det är flott! Åh, det är så flott! Wow! Jag hoppas att det rycker för. Jag just slår flöjt för nu att det rycker. Marika, det är för flott lite rycka. Barberskum. Det låter väl. Alltså, det är så flott. Så nu ser det så ut. Jag läser väskor i. Det blir lockert. Där. Wow! Åh, det är fluffy! Det är faktiskt fluffy. Jag ser inte klippt än. Oh my dear. Älskling! Och det är ljusigt! Det är så läckert. Och det matchar mina klockor och mina kannor. Åh, det är läckert! Okej, det är faktiskt mega läckert. Det är minne faktiskt som glimmerslögg som jag gör det. Åh, det är läckert! Åh! Det är läckert! Får den också slängt. Nej, det blir faktiskt nog slängt. Åh, det är så cool! Alltså, det är ljusigt. Det är det flottaste slime jag nästan kan se. Alltså det läckert. Det är fast. Det är mega stretchy. Det är också så kul. Wow. Det är så cool. Jag hade så fint slime. Och det är alltid så släcka slime. Och det är så stort att ta vid tyckom om hur tidiga slime och vad slime hur rika. Och jag har faktiskt funnit inspiration från nekna tyckom. Tack för idag. Vi ses just after. Bye.